Hej, välkommen till Börslunch tisdag den 21 mars på efn.se. Börsen handlas ner lite grann och tappet i Fingerprint är naturligtvis morgonens snackis. Men även Ericsson handlas ner ungefär 2%. Både China Telecom och China Unicom har sänkt sina capex-prognoser och nu väntar vi med spänning på China Mobiles prognos på fredag morgon. Det gör vi verkligen, men som sagt, morgonens stora skräll är då vinstvarningen från Fingerprint. Aktien tappade initialt 40% och just nu ner ungefär 25%. Och vi tänkte vi skulle börja titta med på hur försäljningsestimaten ser ut innan den här vinstvarningen. Och vi kan konstatera, ja, vad kan vi konstatera, Christer? Vi kan konstatera att de har lyssnat mycket på vad bolaget själva har sagt. Range 7,5 miljard till 9,5 miljard var ju förväntansbilden för 2017. Om man rullar ut vad det blev nu och de guidar för i Q1, så måste vi ner mot kanske 3 miljarder på rullande årsbas istället, vilket är ju en dramatisk skillnad mot vad de har trott. Och det slår ju ännu hårdare om man tittar på var underliggande vinsten ska landa baserat på vad de har trott och vad det kan bli framöver. Mm. Martin Nilsson, är du Fingerprint-expert? Nej, trots att det heter Martin Nilsson så är jag ju faktiskt ingen Fingerprint-expert. Det man får börja med att säga är faktiskt att det är en väldigt tragisk dag för många sparare. Småsparare som förlorar stora delar av sin förmögenhet. Så det är ju aldrig roligt. Det man kan säga är att jag aldrig ägt Fingerprint. Och huvudanledningen till det har varit två saker. Nummer ett, att marginalen har varit för hög. 40% EBIT-marginal. Ett bra semibolag över tiden har kanske 20. Och sen tappet i marknadsandelar. Men jag kan säga det att den här vinstvarningen beror ju främst inte på de här två sakerna, utan det är en lagerjustering som är som bolaget onekligen inte har förväntat sig. Frågan är då bara så att det är nästa steg, nästa negativa nyhet som skulle kunna komma, Christer. Du tänker med teknikskiftet eller att det kommer? Ja, vi nu just tänker inte vi bolaget, men gjort det tidigare och skrivit mycket om just att Fingerprint är en väldigt liten aktör, var först på banan. Med teknologin tog väldigt stora marknadsdelar, men nu kommer större drakar med större capex och kan göra det. Och det har väl inte riktigt vi sett den komma in i bilden, och det är väl det som blir intressant, men det är en utmaning. Sen ska man säga det här att bolaget gick ut och köpte det här Delta ID som jobbar med eye recognition i Indien här för ett tag sedan och betalade uppåt 1 miljard för det bolaget. Så att det är ju komplext med både möjligheter men också väldigt stor problematik. Samtidigt så vi visade en graf på värderingen. P-talet fortsätter att sjunka. Det är väl under, vad ligger på under 10? Nu kommer det upp då. Nu kommer vi få se vad som händer med estimaten efter det här givetvis. Blankningarna som alla har pratat om är på den mest blankade aktien på börsen. Ja, mer eller mindre. Får se hur de reagerar då, blankarna, efter det här. Det är ju svårt att säga vad de hittar på, va? Men det är väl svårt att säga att de ska blanka med. Det är väl i princip allt som går att låna är utlånat som det är i dagsläget. Mm. Men de globala aktörerna, framförallt i USA, som har tittat på bolaget, har väl tittat på de här stora teknikskiftet som sker, och det väl gissar jag har varit en av anledningarna mer än lagerproblematiken. Ja, vi får följa det ytterligare. Vi ska nu gå in på lite tyngre bolag. Martin han fortsätter att vara selektivt positiv till mining, och vi ska titta lite på hur olika råvaruslag har utvecklats de senaste 12 månaderna. Ja. Fantastiska uppgångar. Ja, det är ju generellt sett så har råvaror gått väldigt starkt. De som gick svagast, i det här fallet kol, är det som har gått bäst. Kanske också lite drivet nu av att Trump, framtidsmannen, visionären, öppnar upp kolgruvor i West Virginia. Så att det har vi nog fått extra fart på den där industrin. Men det driver i alla fall mining och capex. Det driver mining. Bolagen och stora gruvbolagen har under flera år, när de var på toppen av förra konjunkturen, alltså vi pratade 2007, så gjorde de det klassiska. De gick in för M&A, de köpte varandra, skuldsatte sig över öronen. Så när prisfallet kom så blev det om. Folk var tvungna att fokusera på att förbättra balansräkningen, få ner skuldsättningen, vilket har gjort att investeringarna gick ner till egentligen nästan ingenting. Vi kan titta på de graferna, för du har en graf som visar på hur de största bolagen har guidat vad gäller capex 2017-2018. Det ser ut som det är ganska stabilt mot 2016, men du tror att investeringarna kommer stiga fortare och kraftigare än prognoserna, och då har du med en graf från det är Credit Suisse som har gjort den här, va? Ja. Där får du nästan förklara vad vi ser. Nej, men alltså, tittar vi nu på capex 2017 så blir det en liten förbättring mot 2016. Jag tror dock att det här kommer bli än bättre. Vi har redan sett det i consumables, alltså, som gynnar bolag som Atlas och Sandvik, men vi har inte sett det i större investeringar. Men det visar på de här två staplarna längst till höger helt enkelt hur mycket capex behövs det för att stå still helt enkelt. Och det behövs ungefär
den nivån vi ligger på just nu. Men de här bolagen vill ju över tid, de flesta bolag vill ju växa. Och ska de växa med 2% så behövs det ganska stora investeringar. Och det är det jag tror kommer ske. Deras balansräkningar är bra, intakt, och de har extremt höga stort fritt kassaflöde på grund av den här råmaterialuppgången. Så det är lite följa John i den här industrin, som det är oftast i råvaruindustri. Att någon börjar, sätter trenden och sen följer alla efter. Men är det inte risk att vi får en sån här puckel igen då, att det blir massa M&A och de går ihop med varandra hit och dit? Och... Jo, det kan mycket väl vara, men det är längre fram. Så låt oss oroa om det om några år. Okej, vi tar det om några år. Christer, du nickar, men du ser bekymrad ut. Nej, jag ser inte alls bekymrad ut. Jag är väl också råvarupositiv generellt sett. Jag menar, backa bandet. Kopparpriset föll 5 år i rad. Och väntar runt, och nu har vi studsat kanske 50% från botten, men det är ju långt ifrån gamla topparna. Så att bara det håller jag med om, att det slasher hela capex-cykeln brutalt. Och vi ser också nu, om man tittar i år, att vad har vi tagit upp estimaten, eller marknaden tagit upp estimaten mest? Det blir överraskande. Jo, det har ju varit i råmaterial och verkstad hittills. Mm. Så det finns en uppsidepotential. Och ser man nu industriproduktionen och andra data som kommer nu, så är det ju åt det positiva hållet. Så att det är det. Sen är det upp till vilket bolag man ska äga i det här klustret. Det är en annan fråga. Och då kommer vi in. Förra året hade du ett jättebra case, Outokumpu. Det gick fantastiskt bra. Nu tycker du att det ser ut på samma sätt i Outotec. Och vi kan väl titta på hur blankningarna ser ut. För det var ungefär samma situation förra året. Ja, Outokumpu förra året var en av Nordens mest blankade aktier. Och nu finns det knappt en aktie som är utlånad. Folk vågar inte vara korta längre. Efter 230% uppgång ska man förstå varför. Det här är då Outotec som kommer då senare i cykeln. Och det är bara liksom, de gynnas ju bara av en sak, och det är capex inom mining framför allt. Och det har inte satt igång för bolag som Outotec och Metso. Men jag förväntar mig att så kommer ske. Och det syns ju givetvis i kursen också. Den har hämtat sig lite grann, men är fortfarande på historiskt låga nivåer, får man väl ändå säga. Ja, precis. Här ser vi en bild på kursutvecklingen mot finska börsen. Och det är en kraftig underperformance. Värt att notera med Outotec är att Outotec en gång i tiden, och det här vet du, Christer, det var ju ansett som en av Nordens absolut finaste bolag. Alla Nordenfonder och fonder som kunde ha det hade det som stora innehav. Några år efter kraftiga nedgångar så är det ett icke-kvalitetsbolag. Analytikerna släpper coverage i vissa fall. Då börjar det vara intressant att titta på det. Det låter lite som H&M. Vad tänker du, Christer? Tror du att det är ett bra förslag? Och har du någon förklaring till den här? Men jag gillar ju ofta bolag som har kraschat och bottnat ut och ingen tittar på det längre. Och det är en hög kort bas. Och det har vi haft i många av de här råvarubolagen. Outtech är sånt. Metso är ett annat bolag man kan lyfta fram, som kanske är lite tråkigare. Men å andra sidan, du vet ungefär vad du får. Du får ett bra exponering mot ungefär samma tema. Men det är klart, flyg i capex-cykel så drar ju såna här Outtech liksom hårdare. Det är så generellt sett. Jag minns när aktien stod i 50 euro en gång i tiden. Och där är det inte just nu. Det är en tiondel. Hör du, Christer, vi ska zooma ut lite grann, för du har med några grafer. Och den första tror jag du kallar för cash is not king. Det är alltså börsindex, något viktat index mot penningmängden helt enkelt, va? Ja, kan man säga det? Nej, men det är ju alltid så här, cash is king. Det är ju väldigt snyggt att säga, men det funkar. Det rullar bra på tungan. Det funkar inte alls alltså. Det här blå kurvan, det är en lika viktat portfölj av 3 tillgångsslag: aktier, obligationer, råvaror som man köper. Och då ser man att långsiktigt du blir ju fattig på att inte haka på trenden uppåt. Du måste spela med det här och inte ligga på sidlinjen. Men sen ska man ju äga någon av tillgångsslagen hela tiden, och det är ju antingen aktier, obligationer, råvaror. Och det drivs väldigt mycket av världen växer, penningmängden växer, och det blir ganska dyrt att ha pengar parkerade någonstans där du inte får en avkastning. Och det visar nästa graf hur man de senaste 10 åren inte har fått någon avkastning i government bonds till exempel, som den blåa linjen visar. Den har gått lite sidledes de senaste 10 åren. Man kan säga att det var ju fantastiskt under perioden, men det har varit väldigt tråkigt på slutet liksom, när du inte har någon. Och nu börjar det bli negativ avkastning på många av räntefonderna också, rullande årsbasis, så då börjar det bli jobbigt, samtidigt som det har varit enorma inflöden i den kategorin. Så medan aktier gör nya highs, så jag tror att du kommer se en omallokering från räntefonder till aktiefonder, och det är ganska signifikanta volymer och pengar. Då kan vi bara titta på hur det ser ut med tillgång på pengar i Sverige. Det är
aldrig varit så mycket pengar på sidlinjen om man tittar utifrån banksparande. Det här är bara Sverige då. Sen är det många som säger att 1 600 miljarder kronor, vi har 15% sparandekvot, vi var ner på negativa nivåer 0,0, så det är en enorm skillnad. Sen säger vi att de pengarna är hos några få individer. Måste vara, men jag tror tittar man den så finns det en ganska stor bredd av pengar som ligger på sidlinjen. Så blir Martin sur för han vill gärna att skulden ska vara med här också. Jag fick inte med det, nej. Nej, men det är 1600 miljarder. Det är mycket pengar. Det är en del. Som inte används till någonting just nu. Så du är börsoptimist? Ja, jag tycker det, även om börsen har hållit på nu ett antal år gott så finns det ett par år till på uppsidan. Par år till? Oj. Ja, that's guess. Jag som håller på att bygga skyddsrum. Mm. Vi ska ta upp en av Martins gamla favoriter och det är Norsk Hydro. Och en av anledningarna till det är ju att det har gått bra redan. För efterfrågan på aluminium växer strukturellt. Mm. Men det händer grejer. Ja, men, aluminiumindustrin över tiden i råvarusektorn är en sektor som man egentligen ska hålla sig borta från. Och det har varit därför att strukturellt jättefin tillväxt, 4-5%. Problemet har varit att kineserna har ökat sin kapacitet mer än vad den globala efterfrågan har varit. Så det har aldrig fått någon priseffekt. Men nu har kineserna kommit på två saker. De har kommit på att nummer ett, miljön är ganska sunkig i Kina. Något vi kanske har märkt när vi har varit där. Så nu stänger man ner aluminiumkapacitet. Utöver det så stänger man också ner kolkapacitet. Vilket driver upp kolpriset, vilket gör aluminium. För aluminium är en av de mest energikrävande sakerna du kan framställa. Vilket gör att marginalkostnaden går upp. Och det här gynnar Norsk Hydro extremt mycket. Och det ser vi på aktiekursen redan nu. Skulle priset gå upp någonstans 2200-2500 dollar per ton så ligger konsensus kanske en 7-8 miljarder fel. Vi kan få upp den grafen så vi får se lite grann vad Martin surrar om. Ja. Här det här är då priserna just nu och lagren i världen som är då LME i London och Shanghai som då går ner över tiden. Alltså det blir tajtare helt enkelt. Men om vi hoppar vidare. Ja, för att det som är roligt är att även om kursutvecklingen har varit otroligt stark så har ju det här gått hand i hand med bolaget. Så värderingen är utmanande. Tittar man på konsensus, som jag då tycker är för låg, så handlas den på P12. Och för mig är det för lågt. Och här ser man också... Du menar att den vita kurvan den har gått bra, men den har inte gått tillräckligt starkt uppåt? Nej, alltså nu, just nu, det vita är då uppjusteringarna. Alltså det är vad analytikerna förväntar sig för EBIT i år. Och ni ser att kursen följer jättefint den här uppjusteringen. Det är ju såna här aktier man vill äga. Ja. Men de vågar inte ta i. Och ofta är det så i råmaterialbolag att analytikerna ligger alltid efter på uppsidan. Och även på nedsidan. Nedsidan går ofta för fort och uppsidan går också för fort. Och då blir det catch-up. Och i sån trend där jag tror att det finns fortfarande uppsida i det här bolaget så är det ju liksom positivt att ligga kvar i det. Väldigt, väldigt attraktivt värderat. Analytiker som Christer. Ja, precis. Du väljer alltid aktier vi har behåll på. Men man kan läsa en sak att det är så här aktier styrs väldigt mycket av vinstmomentum. Och får du rätt i dina prognoser där så blir det upprevning och då kommer aktien gå väldigt starkt. Så enkelt är det. Men sen är det ju så att det är väldigt svårt att prognostisera vad råvarupriset ska ta vägen. Och det är väl akilleshälen för många analytiker som jobbar med bolag. För det är politik, absolut. Det är lager, det är spekulation, det är mycket annat som är rörlig materia. Ja, får se om nästa graf är mer rörlig materia. Martin som sagt säljer till mining. Vi ska titta lite grann hur det ser ut cykliskt mot defensivt och då har Christer några riktiga höjdare med sig. Här är det blått och vitt. Det är alltså en cykliskt relativt defensivt i Norden. Det blåa är rekommendationsskillnaden och det vita är då vinsttrenden, va? Bara liksom lite så här zooma ut. 2007 satt vi här och vi trodde att vi skulle ha vinsttillväxt i världen på 25%. Då var det 20% högre positiv vy för cykliska bolag mot defensiva. Earnings stod i zenit för cykliskt mot defensivt. Sen har det gått ett antal år. Nu ligger vi tvärtom. I början av 2015-16 var vi ner på minus 10-15% i skillnad vy mellan cykliska och defensiva bolag. Och earnings har kraschat. Och nu börjar den här kurvan vända uppåt igen. Men vi ser fortfarande att många av de här cykliska bolag som Norsk Hydro, Volvo och annat. Analytikerna är väldigt försiktiga, har få köprekommendationer på dem. Men när earnings sätter igång och börjar gå, då tenderar vi att få uppgraderingar i de här. Och då går aktierna också. Vi kan väl titta snabbt på två exempel. Det ena är Volvo som du nämnde. Man tittar på hur rekommendationsfördelningen ser ut. Hur många köp mot totalt antal rekommendationer. Det är precis som du säger. Det är ner på er 40%. 40%. Okej, det var 70 2011-12, så det finns ju uppsida. Nu börjar vi se uppgraderingarna komma. Mycket drivet att vinstrevideringarna kommer nu.
Så att jag säger bara det här är inte en darling ute på säljsidan ännu. Därför... Men en darling det är Assa Abloy. Det är tvärtom. Där har vi ju tvärtom. Det har vi kollade 13 köp och 3 sälj och det är ett kvalitetsbolag cykliskt men har ju inte samma vinstrevideringsmoment för det, vi vet att det är bra redan. Och värderingen gapet är ju ganska stort mellan Volvo och Assa så att det blir ganska Karin Simon Bläcker igen så får prata om Assa. Men det är lite kul för om vi tittar på nästa graf så är det ju, pratar vi om den här långa trenden och där har ju Assa gått mycket bättre än Volvo under många år och vi tittar man bara i år så är det ju tvärtom så det har ju redan börjat det du pratar om. Ja. Volvo har outperformat Assa hittills men det finns alltså mycket mer att ge om man ska lyssna på det. Nu har jag inte exakt siffrorna över men säg att det är P/20 plus för Assa och sen är det 13-14 för Volvo. Ja, men säg att vi stänger ihop det där en 3-4 enheter. Det är rätt många procent. Men då är det lite grann som Martin är inne på vad gäller Norsk Hydro att analytiker är lite efter i den här upp- och nedgången, eller? Ja, det kan man säga. Vi har tidigare varit att de har varit lite för optimistiska 3-4 år. Och det här förstår vi börjar se att de har varit lite för försiktiga. Och det blir en enorm skillnad då. Och då måste man börja revidera upp sina vyer på bolagen. Rekommendationsmässigt, vinstrevideringsmässigt. Mm. Är det här en trade du gillar? Absolut. Jag gillar Volvo jättemycket. Och ni som befinner er i Stockholm vill ni se en jullastare så är det bara att gå förbi Chanel-butiken på Birgasgatan. De har satt upp ett extra. De har satt upp ett extra. Nej, men jag tycker det är ett fantastiskt case. Det ser bättre ut egentligen samtliga marknader. Billig värdering, bra management, fokus på att ta ut kostnader. Så jag gillar Volvo jättemycket. Kort och rasa också. Det känns som ett kort case för dig, bara spontant. Ja, det stämmer. Du har det stämmer. Helt rätt. Ja, det är bara... Du kan läsa tankar. Ja, precis. Ja, nej, men du har helt rätt. För hög värdering. Ja. Bra. Ja, vi läser tankar här. Imorgon är vi tillbaka. Christian Brunlid och Gabriel Iskander kommer då. Tack.